Du är på väg att lämna mig. Mycket tidigare än jag trodde. Du är på väg att lämna mig. Mycket tidigare än jag trodde. Jag anade din bortgång, men förnekade det. För att det känns för tidigt. För att jag är för ung. Jag vill förstå vem du är, hur du fungerar, vilken sorts relation vi har till varandra. Jag vill förstå hur andra kvinnor upplever dig och vilken sorts relation de har till dig. Min kropp håller på att förändras. Jag är på väg in i klimakteriet eller menopausen. Jag blir nyfiken på hur andra kvinnor upplever sin menstruation och vill veta hur de känner och hur de tänker kring sin menstruation. Det klibbade väldigt mycket. Och så skulle jag gå in och byta trosor. Och så märkte jag att hela trosan var helt röd. Och då tänkte jag så här: ska jag berätta för mamma? För då blir man ju så här väldigt blyg. Jag blev lite chockad. Ja. Nej, men det är ju klart att det är ju det är lite speciellt. Det är det ju. Det var väl att man såg att det var lite blod i trosan och tyckte det var lite konstigt. Men sen när det började liksom bli mer, då vet jag att jag pratade med min mamma och skulle försöka använda en binda. Och det var jättekonstigt för jag förstod inte riktigt hur jag skulle sätta den här klistergrejen. Så att då trodde jag nog att på något sätt att man skulle tejpa fast den liksom uppe på själva liksom, ja, alltså att det var lite konstigt. Jag fattade ju direkt vad det var, att det var blod liksom. Jag tyckte det var hemskt. Jag blev jätteledsen, kommer jag ihåg. Ja, det var ingen rolig upplevelse liksom. Alltså man känner ju när man får det liksom. Sen ser ju jag i och för sig, eftersom jag ser lite färger, så ser jag ju att nu har det kommit liksom så. Men framförallt känner man det, och sen känner man ju att det blir klibbigt, att det är blod liksom. Så att egentligen vet jag inte om det är någon större skillnad. Jag tror inte det faktiskt. Jag tyckte att det var väldigt obehagligt i alla fall att ha det när det väl kom igång sådär. Jag tyckte det var äckligt liksom med allt blod och så. Och så jag vet att jag hade solglasögon när jag gick på toaletten för att jag tyckte det var så äckligt med blodet. För jag tycker det fortfarande. Jag tycker det är jätteäckligt alltså. Livmodern drar ihop sig för att stöta ut livmoderslemhinnan. Det är menstruationen. Varje månad sker en tillväxt av livmoderslemhinnan. Det är förberedelsen inför att bli gravid. Äggstockarna släpper ifrån sig ett ägg, och om det blir befruktat, då är livmoderslemhinnan kvar i kroppen. Om ägget inte befruktas, då börjar livmodern att blöda. Ungefär 14 dagar efter ägglossningen, för att stöta ut det obefruktade ägget, slemhinnan och vätskor som har bildats i livmodern. Jag märker det nästan på minuten. Det blir blött i trosorna. Jag går in på toaletten och ser de första mörka fläckarna. Då är det dags för mig att plocka fram trosskydden. Eller bindan. Nästa dag kommer blödningen och jag använder bindan, som byts ut regelbundet efter några timmar.
Så man måste ju alltid be om hjälp och det kan ju vara lite jobbigt kan man ju tycka. Alltså, ofta så går jag väl på apoteket och handlar, men ibland kanske på ICA. Och det är klart att det är en tjej man går och handlar med. Men det väljer man ju inte alltid, då känns det ju lättare. Men får man gå liksom med någon ung kille i 20-årsåldern så kan det ju kännas lite jobbigare. Och de är ju inte så inne i hela den här, det finns ju så mycket produkter liksom. Vingar och inte vingar och tjocklek och längd och jag menar det är ju hur mycket som helst. Så att de känner bara, du vet, jag är inte så inne i det här. Och så får man säga, då får man väl ungefär veta vad man själv vill ha då. Det har ju hänt någon gång att jag kände att jag fick typ trosskydd istället. För han fattade inte. Men på apoteket brukar det ju vara lite lättare. Även män som jobbar på apotek är lite mera så. Men jag använder ju bindor och trosskydd. Fast det är ju oftast, jag vill ju inte gå till affären själv. Nej. Jag vill helst att någon annan ska köpa. Nej, och jag har sagt att det du kan göra om du tycker det är pinsamt är till exempel gå till apoteket. För där brukar man ju kunna känna sig lite... Fast det är ju fortfarande pinsamt. Ja. Det är ännu mer pinsamt. Eftersom jag inte betalar det själv än och inte riktigt är säker på vad det kostar. Men det är ju ganska dyrt. Och jag såg någon video. Det var ju helt sjukt hur mycket pengar man lägger på det. Som alla kvinnor måste lägga på det. Om man räknar ut liksom hur mycket det kostar per år. Och sen på hur många år man har mens. Och det blev jättemycket pengar. Och då tänker man så här, ska man betala för det där verkligen? Ja, så att det ändå, för det kostar en del pengar. Det gör det faktiskt. Det kostar jättemycket. Det borde vara kanske subventionerat, kan jag tänka. Eller gratis. Ja. Så att... Clara och Henry hade en idé om att alla kvinnor skulle få hem en kupong som de kan lämna in och ta ut mensskydd. Mm. Ja, det finns väl de här menskopparna också. Ja, De är ju inte gratis, men det är ju ändå... de håller i 10 år. Ja, och det är väl ganska miljövänligt också. Och det är väl bara att återanvända den. Mm. Du verkar mer koll på menskoppen än vad jag har. Ja, min mamma pratar ganska ofta om det. Om att man borde få mensbidrag. För jag menar, det är ju ändå en ofrivillig funktion. Alltså vi kan ju inte säga, nu ska jag sluta ha mens för att nu blir det för dyrt. Det kan man ju inte göra, utan det kommer oavsett. Så att man borde få någon typ av statligt bidrag för att det blir jävla massa pengar. Alltså det blir det ju. Och det blir dumt ifall vi ska betala, vadå, för att vi har mens. Alltså vi kan ju inte påverka det. Vem är det som har ansvar över menstruationen? Vem är det som har ansvar om att ge information om menstruationen? Att sprida kunskapen om vad menstruationen är. Idag är det ingen som tar ansvaret. Det finns inga myndigheter, det finns inga institutioner som tar ansvaret. Som hjälper unga tjejer och kvinnor att förstå vad menstruation är. De senaste åren är det faktiskt kommersiella bolag som har tagit det ansvaret. Som sprider information och reklam. Den där blåa vätskan som är berömd, den är ju från reklamen. Det är ju faktiskt ett kommersiellt företag som vill sälja mensprodukter som har gjort reklamen. I början känns det i underlivet. Äggstockarna kräver uppmärksamhet. Ömt, tyckande och så smärtan. Du dyker upp en gång i månaden. Stannar 5 dagar. Och sedan försvinner du. Lika magiskt som du anlände. Din ankomst är märkbar varje gång. Nästa dag kommer blödningen och jag använder bindan.
som byts ut efter några timmar. Du tar plats, gör mig uppmärksam på kroppens mysterier. Du är och har varit en gåta för mig. Några kvinnor verkar gilla dig. Några kvinnor tycker att du är jobbig. Du verkar vara nyckfull och beter dig väldigt egenartig. Den där PMSen, att känna sig deppig, att känna sig låg, att inte ha någon ork eller lust, att känna sig värdelös och oduglig i våra liv, vi som blöder. Jag har haft väldigt ont och jag hade det i början när jag fick och hade väldigt mycket mens. Så när jag började med att äta p-piller så blev det mycket bättre. Så det är liksom en anledning till att jag sen har fortsatt med det. För att jag får mindre mens och inte lika ont. Men jag hade ett uppehåll nu ett tag för att mina p-piller tog slut. Jag orkade inte fixa nytt. Och då fick jag ju sådär ont igen. Så jag får ont och kan väl känna av sådär liksom att jag blir... Det blir nog mest att jag blir liksom lite nedstämd och så kopplar jag aldrig det och så fattar jag inte varför jag är ledsen och så kommer jag på att jag ska ha mens och så. Men Alltså ilska. En sån himla ilska på allt och rastlöshet och inte veta vart jag ska he mig och jag känner mig äcklig och jag vet inte liksom allt jag gör är bara dåligt och inga kläder passar. Jag byter kläder ibland upp till 3 gånger om dagen för att så här, nej, nu vill jag verkligen inte ha det här längre och då kan jag inte ha kvar det. Jag kan inte ha på mig de kläderna då liksom. Det gör ett kroppsligt ont att inte kunna byta kläder då. Och så här, och jag äter alltså mängder med mat. Det är helt galet liksom. Jag kan inte sluta äta. Jag blir aldrig mätt och jag blir aldrig hungrig, men jag måste liksom äta. Och ja, det är hemskt alltså. Det är skitjobbigt ibland. Men ja. Det är jätteskönt att få mens. För då är det som det lättar allting liksom. Det är också så där att jag kan känna att jag har PMS. Men det blir ingenting liksom. Så det bara pumpar på liksom den där PMSen, den där obehagskänslan liksom. Just när man har haft PMS, jättemycket jobbig PMS och den kommer och det blir som en befrielse liksom. Och så får man vara då får man sjunka ihop som en blöt pöl bara. Alltså det känns som att då är det tillåtet bara att slappna av liksom och bara vara som man är. Så här, då kan man inte göra så mycket så. Och som det gör ont och så här. Så man kan liksom hasa omkring då bara och vara som en tråkmåns. Sen vet jag också att min son när han var liten och jag hade PMS, att han mådde ganska dåligt av när jag hade det, för att jag kunde vara så himla arg alltså, sådär. Och det tyckte jag kändes orättvist mot honom så. Men det vet jag att han beklagade sig för min brorsa så. Det tyckte jag var skönt att han kunde göra det. I alla fall. Att jag var dum alltså. Att jag var elak liksom. Så. Ibland har det hänt att jag har gått hem från jobbet. Att jag har gått hem och jobbat. För att jag vill vara... För att det känns bättre för kroppen liksom. Det är jobbigt att vara... Och att jag även kan känna mig socialt liksom sådär skör. Så att då är det skönt att vara hemma. För mig kom exakt 2,5 vecka efter mensens första dag. Satte ut i kalendern en liksom zigzaglinje för att då kunde nämligen, inte bryta ihop, men jag kunde bli ledsen
små saker. Eller liksom ha kort stubin. Så då visste jag det. Jag såg den där zigzag blixtliknande. Men idag, okej, om jag då kände något så, men det beror på det. Då tog jag inte åt mig liksom. Så det var underlättande. Du gör alltid som du vill. Du frågar aldrig om lov. Vet du, jag blir faktiskt orolig när du inte dyker upp i tid. Ibland så undrar jag vart du tagit vägen. Varför dröjer det? Har det hänt något? Varför är du inte här? När du väl anländer, om än några dagar, kanske ibland även någon vecka, så är jag lika glad att ha dig i mitt liv. Att det här är första gången han också får någon typ av så här positiv tanke kring mens. För att innan han sa också att mens har liksom inte varit någonting han har pratat om med sina tidigare flickvänner. Att då har det väl varit så här, oj nu har jag mens, nu kan vi inte ha sex. Det har varit det enda typ samtalet om mens de har haft. Jo, men jag berättade för honom att förra månaden, nej men nu jättekonstigt, nu har jag ingen mens, nu känner jag mig lite orolig för det. Men jag tror det känns inte som att män är så intresserade av kvinnors mens. Och det känns nästan som att män alltid vill, alltså kvinnor får inte vara sura eller klaga när de ska mens, utan det känns som att män kan tycka att det är lite sådär, hon blir så sur när hon har mens och hon har PMS nu och hon är en häxa nu och är den där grejen. Och det kan jag tycka är så jävla fjantigt, så att jag vet inte. Jag brukar inte involvera män i allmänhet så mycket i mens, så jag tycker nej, jag går in och inte pratar så mycket med män om mens. Möjligtvis då med sambo emellanåt, men inte så mycket. Men min förra man, han var nog mer så här att har du PMS, för vi bråkade då rätt mycket så här, så att har du PMS, nu har du PMS igen, eller liksom sådär att det var bara mitt fel liksom. Så det var nog mer på den nivån. Ja, det kändes orättvist. Fast samtidigt så tror jag att jag anklagade mig själv också sådär, att det var mitt fel också på något sätt samtidigt liksom. Men fast jag vet att jag var arg för att han aldrig liksom kunde förstå så. Det finns de som känner äckel inför dig. Jag har aldrig känt mig äcklad utav dig. Min kropp har producerat dig och bestämmer att förskjuta dig ur min kropp. Min kropp och du har en särskild överenskommelse som jag inte känner till. Men jag måste infinna mig i den. Det enda jag kan göra är att acceptera vad du är och vad min kropp gör. Du gör vad du måste. Det är din natur. Min kropp är din boning. Skulle vi prata om mens och så stod läraren och ritade på tavlan, ritade äggstockar och ritade vaginor och förklarade lite om mens. Och jag minns att alla i våran klass, eller killarna då, skrek hur äckligt de tyckte att det var och hur bara gjorde läten så fort hon nämnde mens eller sekret eller vagina och äggstockar. Och då minns jag hur vi kände oss, alltså att vi började skämmas och vi hade inte tänkt på det så mycket innan. Men då blev det så att vi började känna lite skam över våran mens. För att vi insåg typ att andra faktiskt tyckte att det var äckligt. Och jag tror inte vi hade tänkt på det så mycket innan. Eller 2 som tyckte att mens var okej. Resten tyckte att det var skitäckligt, att det var någonting man inte pratade om. Alltså hade man mens så försökte man dölja det in till döden typ. Alltså att det var något man inte pratade om. Men det måste ju vara någonting som är alltså fult så från början alltså. Och det är väl det jag tycker också kanske, eftersom jag tycker det är så äckligt så. Ja, alltså jag måste säga, jag tycker det är tråkigt eftersom jag tycker att mens är vackert. Alltså det är en slags estetisk upplevelse om man ser det så. Och alltså det är väl liksom på något sätt, det har lite smutsstämpel. Alltså man tänker man kissar och bajsar och så får man mens liksom. Det är jättekonstigt. Jag har aldrig känt skam.
Jag förstår inte var skammen kommer ifrån. Du är ju ren. Du är ju vacker. Du är utan skam. Det finns de som tycker att du är besvärlig. För det är så smärtfullt att umgås med dig. Smärtan är bedövande. Smärtan tar aldrig slut. Det är liksom det vanligaste samtalsämnet i typ gympa, omklädningsrummen och sådär. I det gänget, och jag vet inte om det är även killar där som pratar om mens. Eller? Nej, då är det några tjejer då. Men där verkar ni ju prata väldigt öppet, så det brukar du ju berätta. Coola och öppna, och ni skulle ha en sån här menskoppens dag, eller vad det var ni pratade om. Nej, internationella mensdagen hade vi. Okej, det var det. Ja, men om alla skulle gå omkring och prata normalt om det skulle ju inte vara onormalt då. Om killar också hade mens, skulle det vara skillnad då, tror du? Ja, det tror jag. Kanske. Alltså jag hoppas ju att mens blir lika normaliserat typ som att svettas. Att det blir så här en grej som... Alltså att det är en kroppslig funktion. Jag hoppas att det ses som det. För att nu... För jag tycker när jag växte upp att det var ändå väldigt mycket skam. Och att man skämdes och att man försökte gömma mensskydden när man skulle in på toa och så här. Så jag hoppas verkligen att det blir normaliserat. Och att det... Alltså nästan blir det så här en kul grej att ha mens. Att man slipper känna att det är jobbigt. Alltså jag tänker mer typ så här, ur så här historisk synpunkt att för alltså väldigt liksom, om man tänker biblisk tid eller liksom väldigt länge sedan, då var det så här att när hon hade renat sig liksom, att man var oren när man hade mens och liksom så här, att det var en sån syn på det då och i liksom många kulturer är det fortfarande. Det är en kroppsfunktion och det är inte liksom, man är inte smutsig för att man har mens och liksom och sådär, att mer kunskap för liksom. Men det var som nu liksom, när vi hade den här intervjun så bara insåg jag hur lite jag faktiskt vet om det, att det är helt sjukt. Och det är så att man aldrig alltså jag har aldrig frågasatt eller liksom tänkt att det var så här, tänkt på att fråga ens, alltså, eller undersöka varför man har mens och liksom vad som händer, vart kommer blodet ifrån liksom. Tidigt att man kan prata om mens på ett normalt sätt. Och sen med filmer, mer kunskap i skolan. Alltså böcker om mens skulle också vara jättekul att få läsa. Jag tycker det var bra som du sa att ni började prata om det när ni var typ 5-6. Det känns ändå så här att det är liksom en bra tid att börja prata om det. Så att det liksom är så... Fast kanske på ett mer realistiskt. Ja, precis. Inte så här måla upp en jätteromantisk bild. Men inte bara liksom att det ska... För nu är det väldigt mycket fokus på att så här, okej, men när du har fått din mens, det är nu du kan bli gravid. Så liksom att det är så här, okej, nu måste du vara försiktig. Eller liksom, ja, vad som helst. Menopaus är den sista menstruationen. Klimakteriet eller övergångsåldern inträffar de flesta kvinnor kring 45-50-årsåldern. Det första tecknet på övergångsåldern är förändrad menscykel. Då blir klimakteriet och PMSen väldigt tydliga. Jag trodde att jag skulle dras med dig kanske 10-15 år till. Du lämnade min mamma när hon var 55. Varför vill du lämna mig redan nu? Det har varit mycket förändringar i mig och liksom min kropp och sådär på de senaste 4 åren kan jag nog säga. Så det är nog 4 år. Men nu först har det varit sådär att det har gått ett halvår mellan mensen och jag förstår att nu innan jul så trodde jag så här, nu kommer den inte, vara skönt. Och så kom det. Det kan ta 5 år, det kan ta 10 år, en del blir aldrig om. Alltså sådär, inte av med mensen utan med själva den här jobbiga känslan liksom. Jag menar vallningar och liksom, ja det är ju som, klimakteriet är ju som att vara i puberteten. Jag upplever att jag är likadan. Jag reagerar likadant, jag känner likadant så. Motstridiga känslor och liksom konstiga.
klimakteriebesvär efter 2 år efter att mensen slutade, avsvettas som en gris liksom tidigt på morgonen, och det var jättehemskt och svårt att sova. Det var faktiskt pest. Och ja, verkligen. Så att men då gick jag faktiskt till en gynekolog, så jag har ätit lite såna här hormoner ett tag, men jag håller på att minska det. Och då märker jag också något som är väldigt lustigt, att är jag kär och har mycket sex, då behöver jag inte ha såna här hormoner. Det är jättelustigt, så jag har testat. Funkar det väl ungefär som att mensen, den kom inte riktigt varje gång. Jag tror 2 gånger så kom mensen som är så här 10 gånger mer. Då var det verkligen så här flodvåg. Och jag tänkte så här, oj, det här var lite för jobbigt. Det kan tecken. Eller liksom så här, hej då, avskedskram. På något sätt, liksom. Och sen bara försvann det. Och jag kände, jag hade inga besvär eller något sånt. Det har väl, så att då tänkte jag, ja men vad skönt. Livskraften och det röda blodet. Blodet som rinner. Blodet som färgar av sig. Blodet som visar sin starka presens. Blodet som luktar och är varm. Du kommer inifrån och du är en gåva. Du kommer inifrån och du är en gåva. Det är snart dags att du lämnar mig. Det är snart dags att ta farväl. Farväl, min käraste menstruation.